Jake, du fick göra ditt allra första mål i Allsvenskan. Vad säger du om själva målet? Nej, men först är det ett bra kombinationsspel mellan mig, Omo och Filip och Berra. Sen avslutade en gammal hederligt hoppaj som målvakt inte var med på, men det var ett fint mål. Jag är nöjd över målet, men lite mer missnöjd över att vi förlorade matchen. Ja, om du skulle summera hela matchen då, vad säger du? Jag tycker vi förspelet i stora delar av matcher, sen så vet vi att de är väldigt vassa på kontringar och det gör de tre mål på sig för kärlek. Sen så tycker jag ändå vi står upp bra och försöker kämpa oss in i matchen och gör två mål, men ibland räcker det inte. Mm. Det var något byte där som det verkade oklart om du skulle ut eller inte, vad hände? Nej, jag vet faktiskt inte, det får du fråga tränarteamet eller domarteamet, jag vet inte riktigt vad som blev fel där. Du har gjort ett mål och en assist nu de två senaste matcherna. Ja. Vad tror du om dina chanser att starta mot Kalmar? Nej, vi får se. Fotbollen får färskvara. Den som presterar bäst spelar. Så jag får försöka göra så gott jag kan på träningarna nu som kommer och försöka bevisa att jag ska starta. Va? Det är så mycket jag vill säga. Martin, du har kommit tillbaka nu och spelat två matcher. Vad tycker du själv om din egen prestation hittills? Ja, som säger, det är två korta inhopp. Egentligen bara in och försöka påverka matchen lite grann på något sätt och om det är och titta på den där. Om det är och försvara eller om man får den rollen man får så är det bara in och försöka göra det man kan. Det har varit två korta inhopp som sagt så jag är redo för att spela mer och jag vill spela mer så det är spelsugen. Om vi pratar lite om matchen mot Elfsborg då. Bra. Helheten. Vad säger du? Ja, men det var ingen bra match såklart. Det är många saker som vi skulle gjort annorlunda eller som vi känner att vi skulle gjort annorlunda så att men det är, ja, vi har tänkt att säga arbetat med den nu i före träningen och gått igenom den på så vi är färdiga med den. Vi har lagt den bakom oss så ska vi ta med eller göra de saker bättre inför nästa match. Mm. Det var en fin inramning här sist mot AIK. Vad ser du fram emot att spela nu mot Kalmar? Ja, det var en grym inramning och det var gåshud egentligen när jag stod på sidan och skulle in igen och få göra comeback här. Det är någonting som jag har längtat efter väldigt, väldigt länge. Så. Det var en jättekul match att spela den matchen och vinna. Och så var det jättekul att det var så mycket på mycket publik och många örebroare som var här så jag hoppas att vi återigen kan sluta samman och att det blir en bra publik på måndag också så ska vi ta 3 poäng. Axel, du är säkert ganska less på att prata om Elfsborgs matchen nu, det känns som du har fått göra det mycket, men om vi ändå tar en kort analys så här några dagar efter. En svag första halvlek från oss. Framförallt vårt sätt att hantera Elfsborgs omställningar och också antalet 100% målchanser som vi släpper till. Det lilla positiva i första halvlek är att jag tycker att vi har ett par sekvenser med anfallsspel som är ganska bra och hade med lite flyt kunnat gjort något mål. En andra halvlek som framförallt sista 20-25 är betydligt bättre och det är det som vi tar med oss, att vi fortsätter att jobba matchen igenom. Att vi krigar på fast vi är ett väldigt, väldigt tufft läge resultatmässigt med 4-0. Och lyckas ändå göra 2 mål på slutet. Så att det är väl det lilla positiva vi kan ta med oss. Men ingen toppprestation från oss, absolut inte. Går det att dra några jämförelser med Djurgårdens matchen? Jag upplever ändå som att det här är en bättre match än mot Djurgården. Att vi spelar bättre helt enkelt. Absolut. Alltså Vi var ju väldigt missnöjda med matchen mot Djurgården. Jag tycker att den här matchen på bortaplan mot en svår motståndare som vi historiskt har haft väldigt, väldigt tufft mot. Så tycker jag att vi delar av matchen gör det ja, men helt okej. Jag tycker att vi skapar ett par heta målchanser, gör några mål. Försvarar oss i andra halvlek framförallt bättre. Bättre i vårt etablerade försvarsspel sett över hela matchen än vi var tidigare mot Djurgården. Så att absolut är det en bättre prestation, så är det. Sen så är det såklart att vi hade velat haft mer, men så är det.
Hur reagerar gruppen då när man ena dagen slår AIK hemma och är i eufori och sen några dagar senare förlorar och det känns som alla var väldigt deppiga liksom? Ja, men det är ju så fotbollsvärlden fungerar, att det är ju höga toppar och det är djupa dalar. Och en viktig del för mig är ju att balansera det, att balansera truppen utifrån att när vi vinner så ska vi absolut få vara glada, men det måste vara under en viss period. Sen gäller det att blicka fram mot nästa match. Samma sak när vi förlorar ska vi vara väldigt besvikna, men det handlar också om att vara det en viss period och sen blicka fram mot nästa match. Så det är ju en del i min roll som tränare, att vara beredd på svängningar. Och det är ju så att resultatet styr väldigt mycket känslor, men vi försöker fokusera på prestationen och vad som är bra och vad som är mindre bra. Det var en hel del saker mot AIK som vi inte är fullt så nöjda med. Men en del saker som var bra. Och nu fick vi ett resultat genom ett sent mål där, och då speglar det för väldigt många prestationen. Men det är inte alltid så att det är resultaten som är hela sanningen. Så är det. Så att det försöker vi fokusera på prestation, men också mitt jobb att balansera spelarna. Nu möter vi ju Kalmar som Magnus Persson har tagit över i år. Vad säger du om hans sätt att spela fotboll, eller vad han kommit med till laget? Jag tycker att de under förra hösten, så när Henrik Rydström kom in, så började de förändra lite grann i sättet som de spelade på, framförallt sin anfallsfotboll med fler passningar. De har väldigt många bollskickliga spelare. Jag tycker att Magnus har tagit vid där och fortsatt att utveckla det. De har en formation som inte är helt olik den formationen som vi spelar med. De har individuellt sett väldigt skickliga bollspelare. I Romario i Bröderna Elm, som bidrar till ett bra passningsspel. Och sen har de även en hel del fysik på fasta situationer och kan även göra mål i etablerat spel. Så det är ett bra lag som Magnus har satt sin prägel på ett bra sätt. Du nämnde Rasmus Elm, han slog ju någon magisk macka här om dagen. Hur ska vi göra för att stoppa honom helt enkelt? Nej, men han är ju, när han får gott om tid, så har han väldigt, väldigt bra passningsfot. Så det handlar väl om att försöka begränsa, som alla spelare, begränsa tiden och ytorna så mycket som möjligt. Låta han ha boll på de ställen där vi bedömer att han inte är så farlig. Men det, som sagt, det finns många spelare som är uppe som är duktiga bollspelare. Så att det handlar heller inte bara om att fokusera bara på honom, utan på hela laget. Men i grund och botten så handlar det mycket om vad vi ska göra, såklart. Våra styrkor och våra svagheter. Det är de som vi vill jobba med in till den här matchen. Ja, men alla som var här när vi spelade hemma sist vet ju vilken häftig upplevelse det var. Nu är det vårt jobb tillsammans med publiken att skapa samma atmosfär igen. Och komma ner och se oss spela igen. Så jag hoppas att så många som möjligt kommer hit. Det betyder mycket för oss i spelartruppen. Men det betyder också mycket för Örebro. Så hoppas att så många som möjligt hittar ner.